Övervakningsindustri och vår handlingsfrihet. Idag kontrollerar övervakningsindustrin stora delar av samhällets informationsflöde och använder kunskapen som du utvinner därifrån till att försöka styra vårt beteende. Kampen om kunskapen är också kampen om vår frihet. Idag kontrollerar de stora teknikföretagen stora delar av samhällets informationsflöde med hjälp av en enorm övervakningsapparat, appar, telefoner, mikrofoner, enkäter, register och så vidare. Bygger man upp ett system för att avgöra social kreditvärdighet, social credit score, vilket bland annat innefattar hur pålitliga vi är, hur troligt det är att vi betalar tillbaka våra lån, vår brottsbenägenhet, sexualitet eller vilken typ av reklam som kan lura oss. Dessa företags ekonomiska imperativ är att nå större och större säkerhet om framtiden, för att mer preciserat kunna förutsäga våra beteendemönster och individers personligheter. Vad ger säkrat förutsägelse om framtida beteende? Möjligheten att gå in och påverka det direkt istället för att bara observera det. Detta är övervakningsindustrins logiska slutpunkt. I det digitala samhället utsätts vi därför ständigt för små förändringar i våra miljöer. Från påminnelser från appar, belöningsfunktioner och så vidare i syfte att undermedvetet påverka oss så att vi beter oss rätt. Då som maximerar vinst och bevarar status quo. Rätten till ett privatliv är mer än bara möjligheten att skydda sig själv och sin privatinformation från angripare. Privatlivet är också en hörnsten i ett samhälle där vi värderar människors autonomi och en öppen demokrati. Det handlar om möjligheten att välja att agera fritt. Piratpartiet vill skydda möjligheten att avvika från normen, att bete sig oförutsägbart, att få planera sitt eget liv. Vi är alla olika och våra olikheter är en tillgång. Aktörer som vill att vi ska vara förutsägbara söker istället likrikta och planera oss. Därför bekämpar vi dem. Genom att bekämpa övervakningsföretagen såväl som myndigheternas övervakning skyddar Piratpartiet inte bara människors privatliv utan också deras möjlighet att leva fria liv. Thank you.